silhuett. Eller vill du ha en smörgås med pastej? Tar du en, tar du två, det blir köttbullarna två. I ett hörn står ett gammalt nött piano. Och det är inte särskilt vackert, men det låter ganska bra ändå. Nu kör vi då! Och här i stan ligger ett kompis nere vid torget. Och där träffas vi och fikar varje dag. För kaffet smakar bra och har ett överkomligt pris. Och där jobbar världens bästa servitris.